berätta någonting bara om det här med farligaste. Det är ju ett ord som, jag vet inte hur vi förhåller oss till det, om ni tycker att det känns lite kittlande eller möjligen nervöst eller kanske till och med helt intetsägande. Men jag jobbar ju många år på en annan utav IDG:s tidningar. Jag sa aldrig, jag kom från, jag är från Internet World och skriver som chefredaktör på tidningen. Men jag jobbar många år annars på en tidning som heter Computer Sweden, som är mer en IT-inriktad tidning som skriver också mycket i och för sig om de här nya digitala möjligheterna med e-handel och så. Men där var ju ett av våra favoritämnen var säkerhet. Då pratar man hot och farlighet, så är det ju säkerhet som IT-cheferna brukar dundra till med, och IT-branschen är en stor och viktig fråga för alla som jobbar med IT såklart. Och en ganska svår fråga att hantera. Vi nu som jobbar på IT-sidan vet också hur knepigt det kan vara, och liksom, the sky is the limit, va? Så säkert som möjligt är ofta måttstocken för liksom, ja, det kan liksom inte bli säkert nog. Och där vi, men det beror, och problemet för IT-cheferna när de ska hantera säkerhetsfrågorna är ofta att de inte alls kan bedöma riskerna, va? Eller de vet inte potentialen i att ta risker. Att leva är ju att ta risker, eller hur? Att våga gå utanför dörren på något sätt på morgonen, annars vågar man inte ta någon risk så kommer man ju ingenstans. Det är ju så, när vi gör affärer så måste vi våga ta risker. IT-avdelningen är inte satt att liksom ta risker, det är ju inte deras uppgift, utan det är ju företagets uppgift, va? Att ta risker och våga satsa på olika saker. Och IT-avdelningen har sällan inblick i det. Och när jag bytte då från Computer Sweden och den världen där säkerhet var en stor och svår fråga som vi inte riktigt kunde möta, och mötte sen alla entreprenörer och säljare och marknadsförare på, i min vardag idag som jag har på Internet World, så blir det så slående skillnad liksom i en vardag där man å ena sidan kände att allting är bara fullt av hot och problem, och å andra sidan, yes, nu chansar vi att våga lite grann för att få ta lite nya affärer, nya kunder och komma ännu längre fram. Och detta är ett, då kan man säga så här att när vi pratar om säkerhet och så, eller farlighet i det här sammanhanget, så känner jag att nej, men vad bra. Vi måste ju våga ännu mer. Vi måste ju våga utmana det här. Inte fastna i det här säkerhetstänket som känner att liksom, vi får inte ta några risker här nu. Vi måste liksom, alla ska ha samma dator och vi låser in det så mycket som möjligt. Blås på, våga mycket mer. Så jag tycker det känns en bra tillfälle av att liksom utmana oss själva i att våga ännu lite mer varenda dag. Eleanor Roosevelt sa, Theodore Roosevelts fru någon gång i ett citat, att man måste våga en sak varje dag som man blir livrädd för. Och det tycker jag var så här bra citat. Man måste hela tiden våga lite mer än man gjorde dagen innan. Och det är kan en bra fond för dagen av att faktiskt våga åka den här atmosfären och ballra också om man tycker det är läskigt. Eller våga träffa någon ny människa. Våga pröva någon tanke man inte har prövat förut. Så jag ser något väldigt positivt i det här med farlighet och att man vågar. Man ska inte vara dumdristig, man ska inte chansa på saker som man liksom inte reder ut. Men man ska våga lite oftare. Jag ska inte prata för länge, men jag ska ändå inleda lite kort med att ge någon sorts bild av vardagen vi står i. Och de trender och spaningar som händer runt om hos oss. Och då jobbar jag på Internet World och vi skriver mycket om det här med sociala medier, om e-handel och digital marknadsföring. Och man kan säga att just nu så kännetecknas världen från min horisont av ganska mycket frågetecken. Det är ganska många osäkerheter, många saker som är ganska oklara. Vad händer med Facebook till exempel? Vi behöver inte gräva ner oss i att han har gift sig i helgen, Mark Zuckerberg. Men det faktum att de har börsnoterats, det faktum att många ändå börjar grubbla över liksom det här lönsamhetsperspektivet. För det som såg ut som var en bra affär är plötsligt en dålig affär nu när de är börsnoterade. De tjänar ju mycket pengar, men för lite förmodligen numera och inte förut. Det finns mycket frågetecken om att vi kanske håller på att hitta nya plattformar. Hur förhåller sig, vad är det här köpet av Instagram för någonting? Var det bra eller dåligt? Kommer våra ungdomar att liksom finnas på Facebook när vi gamlingar häckar runt där och delar med oss av 50 års statusuppdateringar och sådär, va? Det här är en fråga. Facebooks framtid är absolut en av de här. Vad händer med Facebook framöver? Fortfarande extremt viktigt, extremt centralt, men väldigt många frågetecken om hur framtiden ser ut. En annan fråga som också känns som just nu, våren, sommaren 2012, är framtiden för Apple kanske. Den frågan har ju varit levande, eller möjligen aktuell, levande var dumt ord, aktuell under ett tag sedan Steve Jobs gick bort. Men frågan är, tycker jag, kvarstår. Vad händer med att mobiltelefonerna är viktiga? Småra smartphones är helt centrala. Det är liksom sant 2010, 2011, 2013, 2015. Men Apples plattform, hur kommer den att se ut framöver? Det är en fråga där jag
som vi möter ganska ofta. Vi ser både att Nokia försöker göra vad de kan, men inte minst att Android-plattformen växer och blir viktigare. Nya former av plattor, liksom vi kanske inte riktigt, telefonen kanske kommer se helt annorlunda ut framöver. Det är många frågor kring det. En annan fråga som är aktuell, som är ganska stor också, det är den här med integritetsfrågan i största allmänhet. Det hänger ihop med de sociala medierna. Hur öppna och transparenta vi vill vara. Det finns en ny spännande tjänst som heter Path, som är en Facebook-konkurrent, P-A-T-H, Stig, som har liknat Facebook i många avseenden. Men du får bara ha 150 vänner. För att det är 150 vänner som vi på något sätt kan ha i vårt nätverk på allvar, som verkligen känns som riktiga vänner. Och det känns som ett tecken i tiden, va? Att vi på något sätt kanske har sprungit lite väl långt i tusentals Facebook-vänner eller tusentals Twitter-followers och sådär. Det är lite hängelöst och det funkar ändå. Men vi kanske håller på att se över vilka som är våra närmaste vänner. Hur ser integritetsfrågorna ut framöver och hur öppna kommer vi att vara? Den frågan är ganska aktuell och det finns mycket som tyder på att det här är en utmaning. Och jag kan säga också att i ett e-handelsperspektiv så är det lite läskigt med hela Europrojektet med Grekland och kanske Spanien och så. Det kanske vi återkommer till under dagen, men det är en fråga som kan skaka runt ganska mycket av våra affärer framöver. Så 2012 känns som en tidpunkt när man dels grubblar ganska mycket över vart vi är på väg. Frågor som är stora och ganska sådär centrala. Men det betyder också att vi har kommit till en nivå, kommit till ett läge där vi har lärt oss ett antal saker och nu funderar på vad är nästa steg, nästa liksom plattform. Och jag tror så här då, det här kommer bli lite flummigt kanske, men jag tror att vi håller på att formulera de här nya reglerna eller nya trenderna kommer att formuleras nu under hösten kanske, och så 2013. En sån är att vi, tror jag, eller kanske en förhoppning, men jag tror också att det kommer bli så, ett fokus på kvalitet. Ett fokus på att inte springa på bara massa followers och likes och sådär, utan vi faktiskt försöker hitta de som verkligen tycker om oss. Vi springer inte på stora databaser och skickar e-post, utan till små databaser, till folk som verkligen tycker om att få e-post från oss. Vi försöker hitta de här som, vi marknadsför oss inte på vanligt sätt, utan vi ser till att våra kunder som gillar det vi gör marknadsför oss istället. Den där kvalitetsidén istället för kvantitetsidén tror jag kommer att få, och det kanske är en förhoppning, vi kan återkomma till den diskussionen sen, men en tanke för framtiden. Jag tror också vi kommer att få en tydligare fokus på, eller en helt nya roller som växer fram. Vi vet ju redan att chefens betydelse har minskat, hörnrummen och de tjusiga bilarnas betydelse har ju minskat. Va? Man kan finnas en personlig glädje i det, men jag tror att vi kommer att få se hur våra kundtjänstmedarbetare blir mycket viktigare istället för att man bara som chef ska sitta där och glida runt i något jätteplan möjligen. Vi håller ju på att se hur liksom varje enskild medarbetare får allt större betydelse för hur vi driver våra företag framöver. Inte bara liksom chefen längst upp på den här portalfiguren. Det skapar också nya roller på företaget där vi liksom måste jobba och lyfta fram medarbetarna och så på olika sätt. Också en väldigt stor och svår fråga. Och sen så ska jag avslutningsvis bara säga en tredje sak. Det finns mycket mer att säga, men jag ska inte vara för långrandig. Att vi kommer att få se e-handel på många fler håll. Nu är detta en e-handelsdag lite grann. Det finns många sådana. Ni har säkert fått chans att vara med på andra e-handelsträffar. Och det är bra. Det kommer finnas jättemycket att prata om ren e-handel. Vi som säljer saker, vi som försöker liksom skicka ut saker med posten eller skänker eller vilka det är ut till produkter eller möjligen digitala varor. Och allt det växer och allt är väldigt viktigt. Men min spaning är också att e-handel som kunskap och som ämne kommer att få betydelse för många, många fler. Att få folk att konvertera handlar inte bara om att få folk att köpa någonting, utan få folk att liksom på ett intranät vidta en åtgärd. Eller på en kommun att hitta rätt information, att kanalisera så att man inte störs av saker, utan hitta den här e-tjänsten på rätt sätt. Så e-handelskompetens och e-handelskunskap kommer att bli en fråga som kommer att beröra alla som jobbar med nätet, även om man inte säljer saker direkt. Och det är, tycker jag, en spännande tanke där e-handelsexpertisen, så att säga, som ni sitter på kanske och som vi hoppas kunna förmedla under dagen idag, kommer att få spridning långt utanför de här som håller på rent med, jag säger att jag jobbar med e-handel. Det kommer att bli många fler som behöver lyssna på den typen av budskap framöver. Och det är också en tanke för framtiden. Det var mina korta inledande spaningar bara, och jag har väl lovat att vara med idag hela dagen, Bengt, eller hur? Vi ska sitta här och vara med. Och, ja. Ja. Så då kanske jag får anledning att säga någonting tillöpande. Och det är kul, för det här är verkligen en spännande dag med mängder med spännande talare, som redan sagt.
Och vad som inte Bengt sa, det är att vi har ju en liten panel eller experter fram på scenen här som jag tänkte bara kort presentera. Har ni mikrofoner så ni själv kan säga någonting? Nej? Då behöver, jo, det finns en mikrofon bredvid där. Så tanken är nog att även om det är ett kort och tajt schema så ska vi ha de här till lite någon sorts sidekick, lite experter som kan få kommentera. Ja, Mikael, hallå, jag heter Mikael Andersson, kommer från Story Public. Så jag tänkte sitta här och twittra lite idag. Vi kommer vara några olika människor här. Så gå gärna in och skriv allt vad ni orkar. Så förra året tror jag vi kom trea på Twitter. Så att fan, idag ska vi bli etta, helt klart. All right, kör så rycker. Victoria. Ja, Victoria Elén heter jag, driver en social mediebyrå som heter Evoke. Det roligaste som finns är ju klart att vi syns och skapar gemensam. Vi gör dina trendspaningar sanna nu, Magnus, helt enkelt. Och då måste vi alla hjälpas åt. Så hashtag VFM12 ska trenda på nummer ett innan Eurovision kommer upp och knockar oss. 6-7 ikväll kommer ut ha en chans. Och så Magnus. Ja, lite som Victoria säger. Låt oss nu ta ett samlat grepp kring att Eurovision inte slår oss som trending på Twitter. Jag heter Magnus Lundin, jag driver ett konsultbolag som heter Gamsen. Jag driver också ett endelsbolag som heter Uttaget. Och jag har också snubblat ihop en liten e-handelskonferens som heter IMIT. Och ser fram emot att få prata mer sen. Och det enda som är problemet med att... Ja, men vi ger dem en applåd, eller hur? Så de får... Det enda som är problemet med att trenda på Twitter är ju att vi kommer få massa spam. Det är det eviga problemet, större nu än någonsin och ett elände faktiskt. Det är jävla skit. Så att det kommer nog möjligen ta död på Twitter om de inte får ordning på det. Så ska jag också säga innan jag drar igång på riktigt, jag är sen redan märker jag, att jag har två saker som jag tänkte tipsa om ändå som vi ordnar här på från Internet World i Göteborg under sommaren. Dels 14 juni kommer vi att prata om Facebook en hel dag nere på Världskulturmuseet. Ja, där, precis. Den 14 juni. Så att, kom och lyssna på oss då, eller då har vi en hel dag. Gå in på webbdagarna.se. Och den 11-12 september så kör vi webbdagarna nere på Clarion Post. Två dagar. Jättestort, jättebra. Missa inte det.